heter Johan och den här kanalen handlar om elflyg. Allt från regionalt elflyg till drönare. Och här är ett axplock av allt som hände under november 2022. Stockholm-Visby har seglat upp som den kanske hetaste kandidaten för första elflyglinjen i Sverige. Vatten att korsa, bara 20 mil och många passagerare att ta hand om. Svenska Spel, som finns på Gotland, och Region Gotland ordnade seminarium om elflyg i november för att skynda på processen. Ökad inflyttning nämns som en möjlig konsekvens av en etablerad elflyglinje. Det nya tyska regionala flygbolaget Evia Aero, som nyss meddelade en avsiktsförklaring om att köpa 25 stycken Eviation Alice, meddelar nu också en avsiktsförklaring om att köpa ett 19-sätes bränslecellsflyg som utvecklas av Cranfield Aerospace Solutions. Den norske Veritas har tagit fram en rapport åt Avinor om vätgasförsörjning av norska flygplatser. Avinor anser att Norge har potential att bli en ledare inom vätgasproduktion och också att börja använda den i inrikesflyget. Ett möjligt sätt att producera vätgas med låg klimatpåverkan som nämns är med fossilgas och att fånga och lagra koldioxiden. Som synes i grafen från IEA är vätgas idag inte på något sätt ett rent bränsle. Den produceras i princip uteslutande av fossilgas och kol. Och det kommer ta lång tid att bygga ut produktionskapacitet av vätgas med låg klimatpåverkan. Airbus satsar på vätgas och tror att vätgasplan på sikt kommer att kunna ta 100 passagerare 200 mil. De har nu börjat utveckla en vätgastank som ska lagra gasen med minus 253 grader. Målet är att tanken ska användas i Airbus vätgasdemonstrator som har A380 som plattform. Airbus gick också ut med en nyhet om att de utvecklar en så kallad bränslecellsmotor som också ska testas på A380. Tidigare har bara en gasturbin som ska förbränna vätgas annonserats. Namnet bränslecellsmotor låter lite underligt tycker jag, då en bränslecell producerar el som sedan driver en elmotor. Säger man bränslecellsmotor kan man egentligen lika gärna säga batterimotor. En ny katalysator från Rise Labs som splittar upp ammoniak till vätgas och kvävgas, de två gaser som ammoniak tillverkas av, kan bli intressant för flyget. Katalysatorn klarar att splitta upp ammoniaken vid rumstemperatur istället för dagens metoder som kräver höga temperaturer. Detta skulle kunna innebära ett lättare sätt att få med sig vätgas ombord på flygplan. Ammoniak är betydligt lättare att få till vätskeform än vätgas. Det krävs inte så högt tryck och inte så låga temperaturer som vätgas kräver. En elkonverterad Robinson R44-helikopter har genomfört en 4 mil lång flygning. Archer har presenterat sin produktionsversion av sitt EVTOL Midnight. Den har plats för en pilot plus 4 passagerare och användningsområdet som nämns är att flyga passagerare mellan stadskärna och flygplats med typiska avstånd på bara 3 mil. Målet är att ha denna flygfarkost certifierad redan 2024 och i drift 2025, vilket får en del luttrade flygplansutvecklare att undra om allt står rätt till. Batterierna placeras i vingarna. Det skapar kanske mer plats i kabinen, men det känns spontant som att det är att göra det svårt för sig då vingarna måste göras starkare och man får en hög tyngdpunkt på farkosten. Det betyder också att battery swap aldrig kommer vara ett alternativ troligen. Opener har släppt en ny video på sin Blackfly, enpersons farkosten med ett endast 8 kWh stort batteri som ger en räckvidd på 3 mil. Det är en elegant, enkel konstruktion. Undrar vad användningsområdet kommer att bli. Bara rekreation eller blir det även pendling? DoorDash, ett Foodora-liknande företag, börjar leverera med Wing i Australien. Wing är nu också igång med leveranser i Irland. Amazons nästa drönargeneration som släpps 2024 kommer att klara att flyga i regn, säger Amazon. Jag har varit på drönarkonferensen UNC 2022 i Kristiansand i Norge för att berätta om förstudien vi har gjort om hemleverans med drönare i Torsby.
Det var en intressant inblick i världen för de som ägnar sig åt drönare på heltid. Väldigt mycket handlar såklart fortfarande om att kombinera drönare med kamera för inspektion, övervakning, foto- och videoproduktion och bildanalys. En självklar tillämpning för drönare sedan de kom. En aha-upplevelse jag fick själv var med nyttan av drone in a box, alltså att man placerar ut en drönare någonstans i en låda med strömförsörjning och uppkoppling, och sen kan man fjärrstyra från vart som helst i världen och få ögon på vad man vill när man vill. Snabbt, bekvämt och till låg kostnad. Det gäller bara att ha koll på så att det inte används för dåliga syften. Utöver kamera kommer det nu även nya tillämpningar. Ta till exempel den här fönsterputsdrönaren som är oerhört mycket mer effektiv än andra metoder för att putsa fönster på stora byggnader. På konferensen var det tyvärr inte så mycket om logistik och jag saknade norska Aviant på plats som nu har följt upp med att utveckla hemleveranslösningar efter att ha säkrat en investering på 23 miljoner kronor. EU är en stark påhejare av drönare och säger att drönarbranschen kan skapa 145 000 nya jobb till 2030. Därför har en uppdaterad drönarstrategi 2.0 just släppts som både ska värna om medborgarnas säkerhet och integritet samtidigt som det skapar så mycket möjligheter för drönaranvändning som möjligt. Tack för att du har tittat. Vi ses i nästa avsnitt.